sitter liksom och kollar på Jills tavla. Vi har klarat av mamma, eller klarat av, men vi har nosat på mammarollen. Ja. Havanna Tour, kungamedalj. Den där förstår du inte riktigt, va? Eller hur? Nej, men det är ju en tolkningsfråga. Ja. Men, det är ju, ja, om jag anslår det. Ja, men om vi gör så här. Ja, precis. Hur duktig är du? Aj, aj, aj. Ja. Nej, men ja, om jag säger så här. Den där har faktiskt med mig att göra. Och vi får backa tillbaka. Ja. Långt tillbaka i tiden. Och vi ber oss från Bingo-studion till Lotta på Liseberg. Ja, titta här, ska jag säga. Titta. Jag tänkte så. Alltså, jag vet inte vad du säger. Jag ska säga att det är 2 minuter kvar på sms-tävlingen. Det är 2 minuter kvar på sms-tävlingen. Och antingen så är ni i Mellerud, Malmö eller Halmstad. Jo, det är Mellerud, i Malmö eller i Halmstad. Ja, ABC. A, B, C. 10-siffrigt personnummer. Ditt 10-siffriga personnummer till 720-30. Så kan campingstugan bli din. Ja, precis. Efter pausen. Efter pausen ska du få veta det rätta svaret och även njuta mer av kärleksfull musik för våra jättekorsare till artister! Ja, det är så fint. Och det är stackare, fy fasen. Eller hur? Ja. Man får ju magknipar när man hör rösten. Ja, det får man verkligen. Men idag fick du inte skratta. Ja, förlåt. Men det är ju inte skadeglädje, verkligen inte. Men det var ju... Jag tycker det är så kul också kortet här uppe och lätt innantill. Okej, jag mindes mig mycket proffsigare än sådär. Men jag gick liksom runt med dig i sista akterna, bakom dig. Ja, jag vet. Liksom, för det var och väst. Ja, och du sa ganska tidigt, för jag tappade ju rösten under programmet. Ganska tidigt sa du, jag kan hjälpa dig, sa du. Vet du vad som fick mig att göra det? Nej. Att produktionen bakom scenen stod och tjafsade om vem som skulle ta över. De kom inte överens. Nej. Och då gick jag fram och tog kortet och sa, jag kan göra det. Räddare i nöden, men också en vän kan jag säga. Tack så jättemycket. Tack.